Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Jag heter Malin Havefjäll och i den här lilla miniserien går vi igenom den här broschyren som du kan hämta hos Skatteverket. Den heter SKV 282 och den kan du få gratis. I den här broschyren så får du hjälp med hur du lägger upp en bokföring, hur du gör ett förenklat årsbokslut och också lämnar in inkomstdeklarationen för en enskild firma. Om det är så att du driver ett aktiebolag så har du ändå nytta av att titta i den här broschyren, för du kan i alla fall kolla hur man gör när det gäller bokföringsexemplen. Så att det kan ändå vara aktuellt för dig att kika på det. Men tänk på att det är olika skatteregler om du driver en enskild firma eller ett aktiebolag. Och i den här videon så ska vi ta och gå igenom lite mer vad som gäller just det här när man skiljer på det privata och firmans pengar. Så om du vill följa med så är vi nu då på sidan 5. Och hur vet vi vad som tillhör firman och hur vet vi vad som tillhör dig som privatperson när vi pratar om tillgångar? Ja, du behöver alltså lägga upp din bokföring i någonting som kallas för en balansräkning och en resultaträkning. Och i de här olika räkningarna eller rapporterna så får vi då se olika siffror. Och i balansräkningen, där ser vi tillgångarna i ditt företag och vi ser också vem som kontrollerar de här tillgångarna. På andra sidan då, som vi kallar för skulder eller eget kapital. Tillgångar, ja det är ju de pengar du har på banken som tillhör företaget. Det kan vara om företaget äger en bil, har behov av att ha en bil i företaget, så kan ju företaget äga den här bilen. Där får du däremot tänka på att om du använder bilen privat så kan du bli förmånsbeskattad för det. Det är ju så att om du använder tillgångarna som ditt företag har köpt in, alltså de sakerna som företaget äger privat, så kolla upp vad som gäller kring förmånsbeskattning. Alltså att när du använder det privat så kanske du behöver betala en liten skatt för den användningen. Men så i balansräkningen så ser vi alltså våra tillgångar. Det som företaget äger och som har ett värde över tid genom flera år. Och vi ser också det egna kapitalet och skulderna. Och det egna kapitalet är ju då alltså de pengar som du har lånat ut, skulle vi kunna säga, till företaget. Här kommer vi också kunna se din lön, alltså de uttagen du gör ifrån företaget som blir dina privata. Det kallas inte för lön när man driver en enskild firma. Men det är där vi bokför det. Du kommer också kunna se dina momsskulder till exempel. Eller om du har varit tvungen att ta något annat lån eller att företaget alltså har tagit något annat lån. Och så här ser vi alltså vem mer eller mindre det som kontrollerar tillgångarna i ditt företag. Och den andra rapporten då. Ja, det var ju den här resultaträkningen. Och här ser vi dina inkomster och dina kostnader. Och inkomsterna, det är ju alltså det som du har fått av dina kunder eller klienter. Alltså när någon har betalat dig för att få det som du säljer. Kostnaderna, huvudregeln där är ju att du får göra avdrag, alltså att du får ta upp som kostnad i din resultaträkning det som du har behövt köpa till ditt företag för att kunna få de där intäkterna. Så det är huvudregeln. Sen finns det lite olika undantag för det också. Så att kolla upp vad som gäller dig och speciellt om det är så att det angränsar till det privata, för att privata kostnader är aldrig avdragsgilt i en enskild firma. Som ett aktiebolag så kan man titta på det på ett lite annorlunda sätt. Så att där kan det faktiskt bli avdragsgillt för att du ger det till en anställd. Som dig själv då. Men som enskild firma, aldrig någonting som är angränsar till eller som är privata kostnader. Det kan du inte ta upp i din bokföring för företaget. På Skatteverkets webbplats så finns det ett avdragslexikon och det riktar sig till dig som driver en enskild firma. Driver du ett aktiebolag, ja då får du gå lite djupare in på Skatteverkets webbplats och gå till det som kallas för rättslig vägledning och läsa vad som gäller som avdragsgilla kostnader. Eller så går du in och tittar under arbetsgivare, för det är oftast där de här, vad ska jag säga, lite mer tveksamma kostnaderna brukar hamna. Att det är just det här att det angränsar till det privata. Så vår bokföring ska alltså bli
en balansrapport och en resultatrapport. Balansrapporten, eller balansräkningen då, den visar en sekundbild av ditt företags tillgångar, ditt värdet i företaget. Medan resultaträkningen, ja, den visar om du har gått med vinst eller förlust i ditt företag. Och det är det som vi sen betalar skatten på, det som vi ser och räknar ut i resultaträkningen. Så jag tänker att i nästa video går vi vidare och ser hur vi faktiskt bokför. Prenumerera jättegärna på den här kanalen så du inte missar nästa publicering av nästa video, och gilla den här videon om du tyckte den var bra, och tipsa gärna dina vänner också. Så ses vi sen. Ha det gott, hej!